Hej och välkomna till Linet, det är jag som är Johan och idag står jag här med Razer-fantasternas våta dröm. Jag pratar givetvis om Lian Li Dynamic PC O11 Razer Edition. Det här är helt enkelt ett modifierat O11 Dynamic som är gjort för att passa perfekt in i din Razer setup. Denna har full stöd för Synapse 3 och Chroma, med andra ord så kan du synka själva chassit med dina andra Razer-produkter och som ni ser på hyllan här bakom även Philips Hue-lampor. Och genom Synapse så kan du även synkronisera med en del RGB-komponenter, däribland mycket från Thermaltake. Så vill du bygga ett helt ekosystem med RGB-prylar som synkar med det här chassit så finns den möjligheten, men du får kika på vilka som har stöd för det. Så det vi tänkte göra nu är helt enkelt att gå igenom chassit med er, kika på hur det är uppbyggt. Det är ju en O11 så den här videon applicerar vi även på O11, men så har vi lite extra funktioner som är unika för Razer Edition. Tar vi börja med RGB som alltså är unik för Razer Edition så kan vi börja med fronten. Här ser vi att loggan ser belyst ut men den har ingen aktiv belysning utan den har helt enkelt korsbelysning från en LED här på kanten. Så längs hela den här kanten så har vi en RGB-slinga som skjuter ljus rakt ut här. Och denna ligger i mitten då så den belyser den. Men den kommer även ge belysning här ute på kanten. Utöver listen i fronten så har vi även lister på båda sidorna undertill. Dessa lyser starkt mot underlaget och reflekteras väldigt snyggt. Beroende på vad du har för material så kan du få till väldigt coola effekter här. Har du till exempel ett stengolv så kommer det ge reflektioner annorlunda än vad det gör här på vårt träbord. Och med stark RGB undertill på båda sidor får vi en väldigt snygg underglow. Ser ut som en däckad gloria. Och detta ger hela chassit ett väldigt fräscht intryck generellt. Subtil i fronten men lite mer bombastisk på sidorna. Men det här chassit är mycket mer än bara RGB. Det är Dynamic O11 som är utvecklat tillsammans med överklockaren Der Bauer. Har väldigt många fiffiga funktioner så vi tar helt enkelt och kikar på dem. Innan dess är att avtäcka skönheten. Pratar givetvis om att dra plasten på fönstersidan. Bara varning för känsliga tittare. Det här kan vara upphetsande för PC-nördar. Gosh darn it, verkar vara på insidan också. Så vi tar ytterligare en liten sån här fin då. Tar vi lämnar plasten bakom oss och kikar på själva chassit och börjar med fronten så ser vi att vi har en tvådelad front. Vi har ett stycke aluminium här på högersidan och så har vi härdat glas på vänster. Med andra ord kan man se rakt in i chassit där man vanligtvis har fläktar annars. Intagen sitter på andra ställen, vilket vi kommer till senare. Och sammantaget så tycker jag i alla fall att det här är ett väldigt snyggt sätt att bygga en front. Vi har gunmetal finish här på aluminium och så har vi ganska klart glas. Det är en viss toning men det är ändå som man ser väldigt bra inuti chassit. Sedan så har vi IO-panelen här på högersidan där vi har powerknapp. 2 stycken USB 3 som har gröna portar för Razer. Så har vi 3,5 för mic och för hörlurar och så har vi en USB-C. Och följer vi glaset runt om så ser vi att hela sidan är härdad glas. Vi har inga tecken på några verktyg eller några skruvar utan det är bara heltäckande. Samma här så har vi relativt klart glas med låg toning. Och hur de har lyckats få det här minimalistiska kommer vi till snart. Men innan det ska vi påpeka att på sidan så har vi öppning för luftspalt. Det är också här vi hittar LED:n medan vi på framsidan har ett helt stängd front där nere. Fortsätter vi bak till baksidan så ser vi att det är lite annorlunda layout för den här jämfört med många chassin. I vanliga fall så ser man ju nätagget sitter här och så har vi PCI-platserna och moderkortet längre upp. Men här har vi istället massa plats ovanför moderkortet och vi har vält på hela nätaggregatet så att det är på höjd led istället. Detta gör att man kan få ett lägre chassi som blir lite bredare men samtidigt får plats med en väldigt massa. Och framförallt så är själva huvudkammaren helt öppen för en himla massa kylning. Och på tal om kylning så ser vi att vi inte har ett utblås. Det brukar man ju ha på baksidan i normala fall. Men för att spara in på bredden här så har man valt att inte lägga till det. Hade vi haft en 120 mm så hade den blivit ännu bredare. Så det här är bara vanligt utblås men vi har väldigt gott om fläktplatser i övrigt vilket vi kikar på när vi öppnar chassisen. Och här på baksidan så hittar vi också 2 tumskruvar här uppe för toppen. Dessa är de enda som håller nere alla paneler runt om hela chassit faktiskt. Vi kan komma och öppna den alldeles strax och visa hur det funkar. Men här till vänster om moderkortsplåten så hittar vi något lite annorlunda. Här har vi en tumskruv och en liten panel som vi öppnar. Vi ser vad som finns inuti här.
Ja, här har de nämligen gjort lite av en hot swap-lösning kan man säga för hårddiskar. Så vi har 2 stycken skenor här för 3,5 tums diskar. Så vi kan alltså fästa diskarna här bakifrån. Sen får man ju sig ta i åtanke då att kablarna behöver ju följa med ut som man kopplar dem. Så det är inte en riktig hot swap bay på det sättet som man ser på till exempel en NAS där man har SATA-kablar fästa från början. Utan här kan vi köra både 3,5 eller 2,5. Och den skarpögde ser säkert också att det är lite likheter mellan hur de här ser ut och nätaggregatet. Det går nämligen att sätta ett nätaggregat här också och köra 2 stycken nätaggregat. Detta är ett exempel för dig som vill köra redundans eller om du har extrem överklockning och behöver lite extra kräm. Kanske inte något som alla kommer att använda, men det finns möjligheten. Och fortsätter vi till andra baksidan så ser vi att vi har väldigt gott om perforering på 2 platser. De här 2 är ju för att ge nätagget en egen loop så den kan ta in luft här på sidan och blåsa ut det här. Och kör du 2 nätagg så får du samma effekt här, alternativt bara allmänt bra ventilation för dina diskar. Och här borta på andra sidan så har vi plats för en 360-radiator eller 3-intagel utblåsfläktar som då behöver lite perforering för att fungera. Och även på toppen så hittar vi samma mönster perforerat för upp till en 360-radiator eller 3-inel utblåsfläktar. Och så hittar vi de här tumskruvarna som öppnar upp hela chassit för oss. Så genom att bara ta loss den här panelen så kommer vi åt alla andra paneler. Och det första vi ser är ju dammfiltern som ligger under den perforeringen. Kommer vi åt det så ser vi skenan här för att fästa vår vattenkylning eller våra fläktar. Men som sagt, 360 är den anpassad för om du kikar på radiatorer. Och när vi kommer så här långt så är det bara att lyfta loss panelerna. Som sagt var det hela toppen som låser ner de andra. De andra vilar bara i skenor. Så vi bara lyfta loss dem på det här sättet. Så är det bara att gå iväg med dem sen. Gömma dem någonstans och glömma bort vad de är. Och det här sättet att göra det är nog bland det smidigaste jag sett faktiskt. Passformen är god och det är bara att lyfta loss hur enkelt som helst. Ja, och på så många sekunder så kan du klä av hela datorn. Värt notera också att det sitter fläktfilter på baksidan för de 2 intagen för nätagget och radiatorn. Som du enkelt då kan plocka loss med magneter. Ja, och börjar vi med huvudkammaren, alltså allt detta och kikar på den nu när den är naken så ser vi att den är ganska annorlunda än de vanliga chassierna. Precis som vi såg bakifrån så har vi inget nätagg här utan den sitter bakom här inne. Den är förhöjd, själva moderkortsplåten, så att vi får plats med nätagget bakom. Men i övrigt så är det ju framförallt fokus på kylning. Börjar vi nerifrån och upp så ser vi då att vi har perforering här i botten som även den har fläktfilter som flyttas under till. Som standard så sitter 2 stycken 2,5 tumsplatser men de går att flytta bort och köra fläktar här nere istället och då är det upp till 3 stycken 120. Själva moderkortet som vi har här är ett ATX men det går även att köra EATX eller MATX. Kör du EATX däremot så kommer den här sticka ut utanför den här kanten vilket gör att du får dra kablarna lite runt så istället. Så jag hade rekommenderat att köra ATX primärt för att få den här cleana looken. Och på tal om clean look så har vi gått om plats för kabeldragning. Vi har 2 stycken hål här nere för IO-plåten och för USB:n. Och här på kanterna så har vi då för SATA 24-pin och för övriga kablar. Och så har vi flera här uppe. Vi har dels en stor kammare men jag tog en liten sniken mindre hål här för vår CPU. Men generellt väldigt gott om plats för att dra kablarna fram till moderkortsplåten. Och i och med att det sitter glas här, alltså ingen plats för fläktar, så har man flyttat det till sidan här istället så att den tar ifrån baksidan. Här kan du sätta en 360-radiator eller 3 stycken 120 fläktar. Antingen sätta radiatorn på den här sidan eller utanpå och köra fläktarna på varsin sida. Du väljer själv. Och det här chassit är ju framförallt tänkt för vattenkylning. Alltså att man kör en 360 här och en här till exempel. Men det går även väldigt bra med luft. Sätter du till exempel 3 stycken intagsfläktar här så får du ett väldigt bra positivt luftflöde. Och i och med att det är perforering i princip hela vägen längs med kanten här, förutom glasen som är här, så kommer luften komma in och i och för sig ha en vinkel. Men du kommer få väldigt gott om lufttillförsel för dina komponenter som hittar en naturlig väg ut. Och trots att chassit är relativt lågt i och med att det inte har något nätaggregat i botten så har vi väldigt gott om plats här uppe i toppen. Så alltid köra en väldigt tjock radiator eller till och med push and pull bör gå alldeles utmärkt. Och vänder vi på hela chassit så ser vi att vi även här har en annorlunda layout. Till att börja med så har vi någonting här i mitten som vi sällan ser. Den här fungerar lite både som en avdelare och för att täcka kablar och lite allt möjligt. Men framförallt ska man ha diskar på den. Vi har en plats här för 2,5 tum. Och så har vi även den här för 3,5 tum alternativt 2,5 tum om man så vill. Så tillsammans med de 2 vi hade på framsidan så har vi totalt 3 platser för SSD och 3 för HDD.
Eller så byter vi ut dem mot SSD för totalt 6 SSD. Och vi tar och plockar bort den här med de 2 tumskruvarna och ser vad som döljer sig under. Nej, just det. Trodde jag, men det var en liten här nere också. Så den tar vi och lyfter ur och ser till att tappa bort. Ja, och när vi kommer så här långt så ser vi då hur nätagget sitter. Andas emot utsidan. Just det här är ett fläktlös, men annars har du fläkten här då som hämtar in luft från utsidan. Här så har vi då 3,5 tums disken. Vi kan ta och lossa på hela den. Denna skruvas loss från utsidan med 4 externa skruvar. När vi plockar loss denna så får vi tillgång till baksidan av moderkortsplåten ifall vi skulle behöva byta kylare utan att montera ut hela moderkortet. I den så låg även IO-kablarna. Vi bara kan lite snabbt kika på vad vi har. Vi har HD-audio, vi har en USB 3.0 och så har vi 3.1 Gen 2. Och så har vi även en power switch, men vi har ingen reset eller power LED alternativt HD LED, utan det är bara en power switch för en enkel clean front. Lyfter vi bort nätagget så ser vi även att vi hittar någonting spännande här nere. Vi har några platta fina kablar som löper till en liten dosa som är gömd under en plåt. Det är här vi har vår RGB, alltså all Razer RGB, båda slingorna på sidorna och den i fronten. Den kopplas tillsammans med en USB in i moderkortet så att du kan styra den digitalt via Synapse 3. Och bredvid här så ser vi även att nätaggregatet sitter förhöjt och landar på den här lilla avsatsen. Detta har ju Verge lärt mig är för att göra så att man inte kortsluter chassit. För när man lägger den på en gummiplupp här inne i chassit så kan man räkna bort att den fäster mot plåten direkt med 4 skruvar. För det tycker jag låter logiskt. Nej, skämt åsido, finns lite rum här nere för att dra extra kablar ner till de här hålen som leder till bland annat HD-audio, USB och IO-panelen. Kan även påpeka djupet här där radiatorn kan sitta är cirka 4,5 cm tillgänglig plats. Så att du får plats med relativt tjocka radiatorer här. Men värt notera är att IO-panelen sitter här på kanten, så har du väldigt breda radiatorer så kommer den antagligen stöta i. Men kör du standardbredden så kommer det fungera fint. Men har du sån som sticker ut lite extra så är du körd. Ja, och det var det hela det. Det här var Lian Li PC O11 Dynamic Razer Edition. Det är ett unikt chassi för dig som vill bygga avancerade system med god synlighet tack vare att de har dubbla fönsterpaneler och en väldigt annorlunda layout som utnyttjar utrymmet väldigt väl och ger plats för stor kylning. Och just den här varianten, Razer-varianten alltså, har ju därtill även väldigt snygg RGB som standard som du kan synka tillsammans med andra Chroma-enheter genom Synapse 3 och alla andra enheter som har stöd i Synapse 3. Däribland Hue, det vi visade i början. Så vill du göra det här en del av din inredning så är du mycket varmt välkommen att kika närmare på den i länken som hittar i beskrivningen nedan. Annars får du gärna lägga en kommentar om vad du tycker om det här chassit och om du är sugen på det. Om inte så ses vi i alla fall i nästa video hoppas jag. Jag är Johan på Inet så ses vi då helt enkelt. Hej då!